Nu har jag lite rosa lilare hår, men inte det den här videon ska handla om. Utan jag tänkte faktiskt göra en video idag som handlar om anledningar till att strunta i BH. Och det är ju bara för att jag har liksom gått runt och tänkt på det här ett tag på senaste tiden. Och det är oftare jag inte använder BH än som jag använder BH liksom. Så då har jag liksom kollat upp lite fakta och så kring det här. Och så tänkte jag att därför så kan jag göra en video. Och det här är inte en video för att säga att ja, du måste strunta i BH liksom. För jag använder ju BH också, så jag älskar underkläder. Så jag tycker det är skitkul att shoppa underkläder och så, för det är så himla fint. Men oftast så föredrar jag att inte använda BH för att jag tycker att det är bättre av jättemånga olika anledningar. Och så har jag även fått reda på nya anledningar nu som jag tänkte att ja, men ni kanske vill veta dem helt enkelt, så kan ni avgöra själv om ni tycker att det är bra eller dåligt. Ja, det är säkert bättre för andra, sämre för andra. Alltså man vet ju själv vilka grejer som är bäst för en själv helt enkelt. Men ja, vi kör igång. Och den första grejen jag kan ta är som en liten myt typ, eller vad man ska säga, eller som jag har märkt av, som kompisar och sånt har pratat om, att de tror att ja, men alltså om man får lite hängare i bröst, alltså nu är inte det något fel med det, alltså jag tycker att det är skitsnyggt, alla bröst är skitsnygga. Men det är många som själva tycker så här och bara, ja, men om jag inte använder BH så kanske mina bröst blir mer hängiga liksom. Men jag ska bara säga, hörni, att så är det absolut inte, det är tvärtom. Använder man en BH så blir brösten lite försvagade liksom, då är brösten vana att det är någonting som sitter så här och ja, men stödjer så här hela tiden. Har man ingen BH, som jag inte har nu, så blir det lite mer så här att det är guppar och så, ni vet. Och då jobbar ju bröstens egna muskler och vävnader för att liksom stabilisera upp brösten helt enkelt. Så det kan vara en liten bra fakta. Sen så, vissa som har lite ännu mer större bröst än mig och så vidare, kanske tycker att det gör ont utan BH. Jag vet inte, men man kanske kan försöka gå utan BH ibland för att få ett lite mer, ja, men bättre stöd. Naturligt, helt enkelt. Men man väljer såklart själv. Och den, jag kan ju säga då, den anledningen till varför jag oftast inte har BH är för att det är oftast inte skönt, helt enkelt. Alltså jag tycker att det är skönt att gå utan BH för att man får typ, ibland får man ont i axlarna tycker jag, ibland här under, och åh, det är bara så himla oskönt ibland tycker jag. Tredje, man sparar pengar. Fast det gör inte jag, för jag shoppar BH hela tiden men använder dem typ aldrig. Men jag hade kunnat spara pengar helt enkelt. Och tid, alltså jag tycker att det tar ganska lång tid att hitta så här en bra BH. Det är typ så här bara Calvin Klein som har alltså en bra storlek för mig, vad jag har hittat hittills. Alltså sen är det en massa andra som funkar, men alltså det känns som att det alltid är något fel liksom. En till anledning, eller anledning, att det är snyggt tycker jag. Alltså jag tycker att det är snyggt när man ser ens naturliga former, inte former, nej men allt är ju former, alltså. Ja, men hur som helst, jag tycker att det är snyggt när man liksom ser naturligt ut. Och jag tycker att det är snyggt med BH också, i och för sig. Men jag har liksom hört att många säger så här bara, ja, men jag måste ha BH för det är inte snyggt annars. Men det håller jag inte med om, alltså jag tycker att det är snyggt hur som helst, helt enkelt. Det var bara det jag skulle säga. Inget är snyggare än det andra, men jag tycker inget är fult. Jag läste att, det har jag inte tänkt på, men det är ganska obvious ändå, att har man inte BH så får man bättre, så här, större lungkapacitet. Och det är ju alltid bra. Ja, sen så läste jag, tyvärr så kommer jag inte ihåg just nu vad det var för studie, men om jag hittar den igen så kan jag länka den här nere. Och det var att några hade kommit på att om man använder BH väldigt mycket så ökar tyvärr risken för bröstcancer. Men det här var då om man använder BH ganska mycket. Jag skrev upp lite. Det stod att om man hade det mer än 12 timmar om dagen så fick man en förhöjd risk.
Och om man hade den 24 timmar om dygnet, alltså hela tiden, så ökade tydligen risken med 125%. Men jag undrar, alltså är det folk, sover folk med BH? Jag skulle personligen aldrig göra det, men det känns liksom svårt att ha BH precis hela tiden. Men ja. Och en anledning som jag tycker är att om man inte har BH så kan man i alla fall ta på sig vilken klänning eller topp som helst. Alltså för det, jag tycker det är skitstörande om man till exempel har ja men så här, en öppen rygg så här. Och så kommer BH:n där liksom. Alltså nu finns det väl typ anpassade BH:n med klister och så. Jag har använt det ibland också. Men skippar man den så kan man ju ta på sig typ vad man vill. Förutom kanske om man inte vill visa sina bröst sådana här som fladdrar så här, då kanske det är bra att ha en BH. Men det finns i alla fall fler valmöjligheter så som jag ser det. Och så läste jag, och det är också ganska obvious, att man får bättre blodcirkulation eftersom att om man liksom slipper ha något som trycker här, då kanske man har andra plagg ibland som gör det. Den här gör ju det. Den här toppen som jag har. Den är ju nästan lite BH-aktig, fast det är ingen BH, men ja. När man har någonting som spänner åt här eller här, då får man ju sämre blodcirkulation och det får man väl avgöra om det är dåligt. Nu vet inte jag hur dåligt det är att få sämre blodcirkulation, men alltså det är väl bättre att ha bra blodcirkulation i alla fall. Men ja, det var alla liksom anledningar som jag kom på bara så här just nu. Har ni några fler anledningar så kan ni jättegärna kommentera dem här nere. Och, eller kommentera vad ni tycker, om ni tycker att det är bättre att använda BH eller inte BH. Jag själv föredrar att inte använda BH, men som sagt, jag älskar även underkläder, så jag använder BH också ibland. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni får en superduper bra dag, och så hörs och ses vi i min nästa video. Ha det bra, puss hej! No,